Försöka justera sig så att vi kan få ni kan höra mig i period 3. Åh, mycket vackert. Oj. Där har vi sekunder. Och Frönas powerplay har väl inte rosat marknaden, så då har man en chans kanske att bättra på det hela. Börja. Pang, säger det direkt. Ja, jag hann inte säga det. Väl för målvaktsbaden idag, Melvin Björklund i Karlskrona-målet. Och strida ordentligt. Oj. Där kommer den bakom ryggen.